Absolut, det var nog inte det här vad man hade förväntat sig. De kändes bra här i inledningen också. Därför. Nej, jag skickar ut den igen. Det var en liten snygg alltså, liten dragning. Kanske ett gult kort där, tycker man. Ja, jag vet faktiskt inte. Det blir ju kittlande att ha Vindmo och Gram. Kommer Karim med hörnan. Frihet till Kalle Kök. Nästa spelare är Frimpong. Och sånt, men det har väl de flesta fotbollsspelare i dagsläget, känns det som. Så är det. Det är bra. Helt rätt i position också. Frimpong sätter vidare ut här. För Oddevold. Än så länge. Kristianstad genom Girmay. Kommer brytning. Minuter spelar där snart. Och än så länge. Kompenserat en straff från första. Frimpong. Han kör 360. Prespa bryter. Snygg brytning där. Vanligt Stakova. Stakova. Niklas Jönsson vinner inte den duellen. Och Frimpong, han har Prespa bryter. Upp till Bova. Vidlund. Den här gången blev det rätt. Men det blev det inte. Ja, från dig blev det rätt. Ja. Nice. Filosofen Persson. Men vi borde ju sätta A i offensiv zon här. A i offensiv zon här. Så följer sig med i anfallet. Att lägger den vidare till Gabriel. Gabriel till där, det är ju det hålet där som man vill hitta backen. Det är Patriksson som får bollen på axeln och Prespa kan vända istället. Boll. Lägger den vidare. Bryter in i mitten. En lång boll upp. I kommentatorsfältet här, så ska vi svara på dem. Så här, Karim är bra. Prespa lägger upp bollen. Jämn serie. Haltar den tabellen så länge. En väldigt jämn serie, jag vet att förra veckan. Och nu har Oddevold ledningen. En gång ett helt nytt Prespa som är riktigt. Och du har som målvakt skickar ut bollen. Men Prespa är där och någon form av energi med slagg och var på plan. Ja, då såg ni Baris innan bröt bollen och lägger in den. Många skickliga Stagova spelare. Lyfter in här. Sitter ju inte så mycket med erfarenhet på bänken. Eller faktiskt hela 12 matcher och inte 11 som vi påpekade innan. Oj, då får vi be om ursäkt för det. Då tackar vi Christian Holtz för uppmärksamhet. Och Seko Javne har haft... Sarat försökte där, blir fälld. Även Prespa tappar boll. Men vinner tillbaka bollen igen. Chans. Oj, den kompispassningen satt på näsbenet. Om vi då placerar Prespa höj... Ja, det tycker man ju nästan när de tvingas spela tillbaka så pass. Ja, det är... Och Prespa med boll igen. Lite slapp. Vidlund. Den här gången blev det rätt. Men det blev det inte. Ja, från dig blev det. Bara trycka på läktaren. Bovan. Fast samtidigt, när man kollar sändningen här i efterhand så... Karim. Högt. Pressad. Och hårt upp. Se om det stämmer här. En gissning.
två stycken i Prespa här och vill hoppa in den ena i Armand. Chansen ser vi på repris igen, ett bra inlägg. Daniel nickar bort bollen. Och bollen kommer in i straffområdet igen. Så det känns som det blir farligt gång på gång här nu. Det är inga... Det är lite Hawaii tycker jag, det svänger fort här. Ja, nej, det tycker jag. Det är en ny hörna. Bra hörna. Och i mitten. Farlig, så är det. Hoppar handen givetvis, men det är rätt av domarna att fria. Så det är Odevold som... Kapten Firat har gjort det bra också. Och bäst i Odevold måste ju ändå vara lagkapten Johan Patriksson. Ja, jag tycker han. Som det ser ut nu så har han svarit grät med bollen. Ut till höger där, Edafes då. Bra ner. David bryter på. Till Gabriel. Prespa har kontrollerat matcherna. Ett misstag av Prespa, men Prespa är bra med här idag. Är med? Här. Men dess har de i stort sett klättrat successivt. Mycket boll av Prespa. Har vi Prespa i anfall, målvakten. Där bryter man snyggt av Firat Zaha. Och det borde nästan vara en varning där, det kom lite snett bakifrån ju. Fritt back för... Lövningen hem. Och vilken brytning alltså. Och Vidlund är snabbt. Det kanske inte händer så ofta, så man vet aldrig vad domarna är på. Var en liten lättviktare då. Och det är mycket långbollar här av lagen här. Sen... Prespa kontrollerar spelet. Bryter in i mitten. En långboll upp.